Hej! Vad kul att du vill starta företag tillsammans med andra. I den här serien så får du lära dig de viktigaste delarna inför starten av ett Tillsammansföretag. Jag heter Alexander och är företagsledare på Companion. Och Idag ska jag berätta för er om budgeten. Budgeten är en prognos över era framtida ekonomiska händelser. Den är en del av affärsplanen som vi pratade om i det föregående avsnittet och ett verktyg som ni kan använda för att testa er affärsidés ekonomiska hållbarhet. Budgeten är inte en spegelbild av verkligheten utan en ekonomisk plan med förhoppningar och förväntningar. Så gå inte ner för mycket i detaljerna utan se de stora dragen. En bra budget visar både på risker och möjligheter. Resultatbudgeten är en av de vanligaste budgetarna som visar era intäkter och era kostnader. Och när är tiden som era intäkter matchar era kostnader? Eftersom intäkterna ofta är svåra att förutse på förhand så börjar vi med kostnaderna. och Vi delar in dem i fasta och rörliga kostnader. De fasta kostnaderna är sådana som ni vet på förhand som är likadana varje månad, till exempel lokalhyra och telefonabonnemang. Och de rörliga kostnaderna kanske ni inte allt kan förutse. Ni vill ha vissa marknadsföringsutskick eller konsulter som ska komma och jobba för er. När ni väl har sammanfattat alla era kostnader så måste ni se hur mycket intäkter ni behöver för att nå er nollpunkt. Det vill säga den punkten där era intäkter matchar era kostnader. Och ni går runt helt enkelt. Om vi tar Fredrik här som ett exempel. Han ska starta ett produktionsbolag med två av sina vänner och har fått i uppgift att göra en budget från. Han har identifierat följande fasta kostnader. Internet, telefoni, bokföringskonsult, försäkringar och lokalhyra. Totalt så blir de fasta kostnaderna 14 000 kronor. De rörliga kostnaderna som Fredrik har identifierat är bara den bruttolön, det vill säga den lön före skatt som de gemensamt bestämt sig för att ta ut. Och inklusive arbetsgivaravgifter så blir det totalt 42 000 kronor. Så de har fasta kostnader på 14 000 kronor per månad och rörliga kostnader i form av lön på 126 000 kronor per månad. Så nu behöver de bara hitta tillräckligt med intäkter för att matcha deras kostnader och nå sin nollpunkt. Just nu så har de tre stycken uppdrag ute på offert. Varje uppdrag är värt 50 000. Och lyckas de komma hem de tre, ja, då har de gjort ett resultat på 10 000 plus redan första månaden. Och det är inte helt fel. Den här budgeten var för en månad. Men nu måste Fredrik sätta sig ner och se om det kan se likadant ut varje månad. Oftast varierar intäkterna lite grann från månad till månad och det gäller att ni tar hänsyn till det i er budget. En vanlig förekomst är också att ni arbetar mer än vad ni faktiskt kan ta ut i lön de första månaderna. Och då är det bra om ni kan komma överens om vad faktiskt arbete är och att ni registrerar er arbetstid så ni kan ta ut lönen retroaktivt i efterhand. Och Glöm inte heller att följa upp budgeten. För Följer ni upp budgeten ordentligt så kan ni göra bättre prognoser till kommande månader och år. Skattbetalningen dels i form av arbetsgivaravgifter, men också som vinstskatt om det skulle vara så att ni har ett positivt resultat i slutet av året. År 2015 så var bolagsskatten 22 procent. Och är det så att Fredrik skulle göra ett resultat på 100 000 i slutet av året så betalar de en bolagsskatt på 22 000. Och resterande 78 000 förs över som deras egna kapital och de pengarna kan de använda kommande år om det skulle vara tuffare tider då. Momsen är också en form av skatt som ni betalar när ni köper någonting från andra företag och som lägger på ert pris när ni säljer någonting. Momsen på de flesta varor och tjänster är 25%. Momsen ska ni också redovisa till Skatteverket. Så när ni köper någonting så ska ni redovisa er ingående moms och när ni säljer någonting så ska ni redovisa er utgående moms. Och mellanskillnaden här emellan visar på hur mycket som ni antingen kan få tillbaka eller behöver betala in till Skatteverket. Och Vill ni veta mer om moms så finns det mer information i beskrivningen nedan. Så för att sammanfatta, budgeten är en prognos över företagsekonomi. Den hjälper er att hålla reda på era kostnader och era intäkter och testar också er affärsidés ekonomiska hållbarhet. Ni kan använda den för uppföljning och ändra den månad för månad eller år för år. Och var lugna, det finns massor av mallar att tillgå. Nere i beskrivningen så har vi samlat några av dem. Men glöm inte heller att bolla er budget med en rådgivare som kan ge er bra tips och säkerställa att ni inte har missat någonting. Nästa gång så ska vi prata om de olika företagsformerna. Vilka finns det, och vad skiljer dem åt och hur ska man ens kunna välja? Vi ses då så berättar vi mer.